Vänta, ska hon försöka få fisk? Elakt. Nej. Du vill att jag ska ramla i vattnet. Då vill jag att du ska ramla i vattnet. Det är så enkelt det är bara. Snart. Det är något ditt sten. Tao lúc ở xóm và bài bằng xóm lịch lịch cả lần bỏi tì để bóng tay à mẹ nhập sẵn biển làm tì khá nó mà mắc cái thăm mê đai à tài lèo Hon har lite problem med beteslåset. Ah, vad fan, lugna ner i helvete! Åh, oh, du fastnar ju bara för det. Åh. Oh. Come on. What's the fuck? Det hände exakt samma sak igår. Livsfarligt var det med morsan när hon var på med kastbröd. Inte vi tappar mitt sista jävla powerblade. Jag har precis beställt nya powerblade som vi tappade igår. Så kommer jag tappa till det bara för det. Ja, vi vet vad det är vi sätter oss i som sitter, så vi gör så sitter så extremt hårt. Kan inte påstå att det är säker med mig. Fucking dead bait på det här alltså. Nej, men till sten. Jag vet inte var det är. Vi sitter fast i med någonting.
Och då kamera F. Munken. Ja, vi kommer ha... Jag kommer tappa min andra powerplay. Oh, yes! Haha! Jag är bäst. Jag är bäst, mamma. Oh, vad bra. Jag är bättre än dig. Så nu kan du fiska. Ja, men kasta du först. Finishing up with Sell Well. Up next, the song that took over your life in 2023. Är det illa när man är rädd för sin morsa när han hanterar ett kaspa? Marco and bye. Så, men vafan. Du kan inte bara kasta fyra gånger och sen stopp. Oj, jävlar. Glömde att stänga av streamen och starta den. Varför är du inte hemma för? Nej, just det, du skrev att du var ute. Eller va? Eller var det Bella som var ute? Jag har ingen aning. Nej.
Mm.